Sveriges då anfallsspel, och då är det ju extra öga på. Ja, men Fridolina Rolfö. Jag tycker jag skulle vilja lyfta henne ännu mer. Det är ju alltså, det är en sån svensk superstjärna vi har nu som är så given i Barcelona. Är ett spelare som kliver fram där, som avgör, gör mål, gör assist. Och det vill vi ha ännu mer i det svenska landslaget. Att de på samma sätt led offensiven här, och jag önskar att de får komma mer rättvänd. Det är en nyckel, rättvänd, och få gå på avslut så att man öppnar de ytorna till henne. Det hon gör i Barcelona bra också är ju när hon går på, går brett ibland och komma runt, och kommer hon till sina assistinspel. Så att variera där, att även om vi har ytterbackar som fyller på där, att ibland att Rolfö även går ut och kommer runt. Det gäller att verkligen utnyttja alla hennes spetskvaliteter, menar du? Ja, men ja, hon har så mycket kvaliteter som vi vill se ännu mer av. Ja, men hennes skott. Alltså vi har varit på henne ett exempel i EM, att man verkligen, precis som Hanna är inne på, att man inte utnyttjar hennes styrkor. Ofta tycker jag när man använder Rolfö blir det att den blir felvänd. Ja, varför? exakt. Guds skull, den här farten som hon har, hon ska komma rättvänd, precis som du är inne på, och kunna komma till avslut med den där bössan som hon har. Hon har ju verkligen en enorm vänsterslägga. Efter matchen mot Danmark, 1-0 blev det till slut. Vad säger du om er insats idag? Nej, men otroligt stor besvikelse. Jag tycker inte vi kommer upp i nivå idag. Vi kan betydligt bättre. Så att nej, vi behöver se över vissa saker som vi behöver jobba på och ta nya tag helt enkelt. Vad är det du är mest missnöjd över, skulle du säga? Nej, men jag tycker de får kontrollera stora delar av bollinnehavet. De är skickliga, men jag tycker att vi är alldeles för långt ifrån dem. Vi får inte till pressen och vårt försvarsspel generellt. Och, ja, nu avgör de här i slutet på matchen också, så att det blir ännu tyngre. Ja, det märktes att du hade en viss frustration när liksom saker och ting inte riktigt funkade. Men vad tror du att ni kan ta med er? Och så här, om du skulle gå in lite mer i detalj, vad vill du tweaka på? Nej, men jag tror framförallt, jag tycker att vi ändå visar på att i andra halvlek att vi kommer ut, och vi pratar om det i halvlek, att vi måste komma närmare dem, vi måste bli mycket mer aggressiva, vinna fler dueller. Jag tycker de alldeles för lätt kunde ta sig förbi oss utan att vi riktigt klev dit, så att jag tycker vi blir aggressivare och hade en bra period, och jag tycker att vi har stora delar av andra halvlek. Sen ja, tyvärr så kommer vi inte till jättemycket och skapar inte jätteheta målchanser, så att ja, jag tror duellspelet är en stor del i det som vi måste skärpa till. För Danmarks del så sa de inför matchen att det här var ett jätteviktigt möte för dem. De vill absolut ha ett motstånd som Sverige. För dem verkar det här vara liksom det absoluta mätetalet. Och så vinner de över Sverige, ett högre rankat Sverige dessutom. Vad säger du om det? Ja, nej men absolut, det är ett skickligt lag, men vi har inte våran bästa dag heller. Och ja, vi behöver spetsa till oss. Vi ska gå in i ett mästerskap, och då behöver vi spela betydligt bättre än så här för att komma någon vart. Ja, vad vill du se nu framåt? Ni har Norge som väntar, men sen också just VM. Vad vill du se framåt? Ja, men en reaktion från den här matchen. Och de små glimtarna som vi gör bra idag, de behöver vi ta med oss och förbättra det som vi inte lyckades med idag. Så att ja, ta med oss de detaljerna och förhoppningsvis göra en väldigt bra match mot Norge. Tack. Fridolina Rolfö, klart besviken och frustrerad, och det såg du tidigt. Ja, men det var några sekvenser när man såg hon blev ruskigt irriterad, och det var något läge, jag tror hon tyckte hon hade någon att spela i någon situation. Hon började prata med lagkamraterna runt om, och det var väl för att få igång det också, att man känner att nu, kom igen. Hon försökte visa, såg man Rolfö, i några närkamper där hon gick in extra hårt och visade sig att nu kom vi igång i duellspelet. Tror ni de kände det direkt från start här, att det gick lite trögt? Ja, men väldigt trögt. Men med Rolfö, vi var inne på det inför sändningen, att vi vill se en Rolfö komma rättvänd. Återigen är det en match där vi får se henne komma oerhört mycket felvänt. Jag kommer inte ihåg knappt något läge där vi får se henne rättvänd, där hon får utnyttja den farten som hon besitter. Vi fick inte se någon slägga från henne heller. Så att det är återigen en sån match från Rolfö där vi bara man är frustrerad, man står här frustrerad. Och det måste Gerhardsson lösa, hur man frigör henne, att hon kan komma framåt i banan istället och kan komma till avslut. Så att, nej, en frustrerande match igen.